Det var bara det jag undrar. Men vad är det? Puss, puss, hej hej. Är det någon så allvarlig som helst eller? Nej, jag... Hej. Ja. Du, jag kom på en annan, kan vi inte skaffa en hund istället? Nu får du sluta ringa. Nej men jag menar allvar, alltså du är ingen konstig. Säg klart allt du kan säga och sen kan du välja på. Du har ringt 10 gånger och sagt en sak varje gång. Hallå, kan vi skaffa en hund eller? Nej, jag ska inte skaffa en hund. Okej, nu ring, sen, ring mig sen istället. Okej, jag älskar dig. Jag är snart hemma, jag älskar dig, hej. Puss. Okej, jag ringer en gång till. Hallå? Jag glömde säga hej då förra gången. Sorry. Jag glömde säga hej då förra gången. Ja, okej, puss, hej då. Hej då, puss. Tålamodet på toppen då. Alltså ändå. Jag tycker han får 5 av 10. Han klarade det bra. Green flag.